Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Voxnäs, för oss är lagkänslan viktig. Byggakustik, undertaksentreprenören. Tingvalla Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund. Och OKQ8 Voxnäs-macken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till våran årssammanfattning härifrån KMTI. Loungen är vi på den drivvägen och har fått första gästen här, och det är Leif Karlsson, Färjestad BK. Välkommen Leif. Tack så bra. Läget idag så är det lite surt ute, men ja, det händer ju saker varje dag. Ja, det gör det. Och vi är inne i ett litet slutskede av den här sidan av julen. Så att vi också har haft lite break här nu tack vare att vi spelar med en veckas mellanrum. Så att vi har gnuggat på ganska bra där ute på Löfbergs Arena. Mm, ska jag prata om 2016 här, då tycker jag vi börjar där när ni åker ur ett slutspel mot Luleå. Det är lite grann överkörda var ni uppe i Luleå för att säga första matchen. Men sen vinner ni igen och då trodde man direkt inte riktigt där. Det fanns ingen kräm kvar. Nej, och kräm fanns det kvar, men vi mötte ett lag som var fysiskt starkare än oss vid det tillfället. Och vi har haft bra matcher mot dem under säsongen, men de lyfte sig lite mer än vad vi gjorde i slutspelet. Vi räckte inte till, det är svart på vitt och framförallt det fysiska. Sen så var det ju omvälvande, det var ju mycket diskussioner och det slutade ju med att du var sportchef och det är nytt spelsystem och det är jättemycket som hände för att få igång ett igen då, för det har ju varit tufft något år då. Du kan väl berätta lite grann om den här resan när du blev... Du sitter ju och pratar med Håkan Lob ganska ofta, ja. Men när du fick frågan att ta, eller var du sugen på att komma tillbaka till isen och närheten? Det var väl så här att jag hade ju påbörjat, jag var mitt andra år som sportchef och jag fick den frågan av Håkan då för när Tommy skulle komma hem ifrån Österrike, och jag kände att det jobbet var väldigt intressant att få jobba med och hitta rätt lag och ut och träffa mycket hockeyfolk, idrottsfolk. Så att det kändes väldigt bra, även fast från start kom det lite plötsligt. Men jag tycker ändå att det var värt att testa, och det var ett tufft första år. Vi åkte ut mot Skellefteå i finalen ena dagen och nästa dag 9:30 satt jag på skrivbordet och började skissa för kommande år. Då. Och sen under det året fick jag också kliva ner båset och vara med som assisterande till Tommy utav olika anledningar. Och så att det har varit några tuffa år här, och sen tittar vi runt, jag och Håkan. Det är inga enmansjobb det här, utan Håkan var ju manager och är både manager och sportchef idag. Så att han ställer frågan helt enkelt om jag skulle kunna tänka mig. Vi som sa tittar runt, vi hittar väl inte den där ska vi ha, utan vi var ute och sonderade terrängen, och sen kom föreningen och med Håkan i spetsen fram att jag kanske skulle vara det bästa alternativet till den här posten, och fick frågan och fick suga på det i ett par veckor, och sen efter det så får man ändå en magkänsla att komma in i hettan igen, och skulle bli väldigt roligt. Och jag tackar... Du kände att du hade lite mer kvar att göra där? Ja, absolut. Jag hade ju varit huvudtränare i 2,5 år innan, och det kanske är lite för kort tid egentligen, men man bestämmer inte varje år hur nästa år ska se ut, och jag har varit väldigt sugen. Ju mer jag tänkte på det så kände jag att nej, jag vill tillbaka. Mm. Och kom in här, och det har ju varit flera år här som det har varit prat om ett nytt spelsystem, och det har alltid fått backa hela tiden. Men vad gjorde du den här gången? Slog du en klubba i huvudet på folk, eller vad gjorde du så att det, nu ska vi köra på detta hela vägen ut? Eller? Nej, men alltså den här typen av hockey vi spelar nu, det har ju vuxit fram ifrån att man har suttit på läktaren och sett. Och jag var väldigt tydlig med att vi ska inte hitta någon kopiera något annat lag, utan vi ska hitta en FBK-original. Men du måste ju ha ett stöd för gruppen här också. Jo, men alltså, det började så att jag tänkte, hur ska det se ut? Hur skulle vi kunna få bättre fart i grejerna? Hur skulle vi kunna få ett eget original? Och utifrån det så växte det fram ett sätt, och det presenterar jag för mina kollegor som är Johan Penneborn och Ante Karlsson och Masken då, Marseille då, som är målvaktstränare. Och de fick fundera lite och rita upp sina idéer, och sen köpte de det här med fullt ut. Jag planterade det här redan på sommaren hos
spelarna som var här och tränade. För att de alla spelare, går du på ledande spelare först? Nej, först går jag ju på ledande spelare och sen blir det ett typ av ett mindre grupp och sen hela laget. Och de tyckte det här kändes intressant. Och det var väldigt viktigt för mig att de köpte den här idén. Samtidigt som de tyckte det var intressant och sa ja till det här, för man måste ju ha laget med sig, så innebar det i en konsekvens av det att vi var tvungna att vara mycket bättre tränare. Vi var mycket, alltså det var ett måste att ha bättre kondition, bättre åkstyrka, allting. Och då kom ju Claes Eriksson, Klabbe, in i bilden. Och där vi byggde upp ett sätt att hur vi skulle träna utifrån hans sätt att se. Och han har ju alltid varit en topptränad ishockeyspelare. Och ja, på den vägen blev det. Och sen har väl den här hösten, om man lyssnar på spelarna, kanske varit den tuffaste de har varit med om. Det är en av anledningarna att vi orkar spela det här spelet. Ja, men alltså jag måste säga det, ni kom ut ganska tufft där. Jag tänker på några matcher där nere, ska vi säga Malmö hemma till exempel, det är ju korsdrag bakåt och då hamnar det ju direkt hos dig. Snacket börjar. Hur resonerar du där? Hur ja, tänkte men, du? Det här måste vi hålla i. Ja, men jag hade sett så mycket utav att vad det här spelet skulle kunna generera i när det fungerar. Och det viktigaste var ju då att man måste titta sig själv i spegeln. Här har vi spelat ett typ av spel i Färjestad BK i x antal årtionden. Mm. Här håller vi på att byta till något nytt. Att det ska fungera på en månad eller två månader, det är en utopi. Sen är men ni har ju ändå haft tidigare svårt med starterna. Det har varit, förra året var det fokus på att ni var tvungna att starta bra. Ja. Och i år startade vi de två första omgångarna bra. Vi vann dem och sen hade vi tre tuffa matcher. Och sen hade vi 10 av 12 matcher i vinst. Och det är klart, ju mer du vinner med det nya sättet, ju mer köper ju spelarna här och det blir. Och jag tycker det har varit en fantastisk resa. Vi har varit dåliga även nu här nu på slutet emellanåt, men inte hela matcher. Utan det är när vi inte gör de här sakerna, vi faller lite tillbaka till det gamla, att vi står stilla ute på isen. Och då blir det ut så. Tryggheten saknas. Men jag är helt övertygad att får vi jobba med det här i den takt vi vill, så i slutändan av den här säsongen kommer det se ganska riktigt bra och roligt ut. Det är alldeles strax slut på det här sjoket som jag brukar säga från förra uppehållet. Och det var väl känns i det här att ni kanske inte haft den där riktiga. Ni var mer desperata före där och där är det små skillnaderna. Och det gäller energi och ni täckte varenda skott och det, ni fick marginaler med er. Det var puckar som dansade på mållinjen men då blev bortdömda för det var inte inne. Va? Ni skapade marginaler då med den kraften ni hade i gruppen. Ja, det gjorde jag och det är gruppens styrka. Gruppen har ju sett hur bra det här är när vi verkligen är där. Och under den här långa bra perioden vi hade, som du säger, då gjorde vi allting väldigt nära 100%. Vi offrade och hade en underkastelse till varandra på ett bra fan sätt. Fan marginaler på det också. Men nu på sista tiden när vi har varit lite berg- och dalbana så har vi hamnat lite på sidospår. Vi har kanske vill vinna matcherna på ett litet enkelt sätt. Och det håller inte idag. 5-10% ner, då kan du få stryk mot vilket lag som helst i SHL. Ja, det är en vinst på 7-6-7 där. Och hur tänkte du det? För det är klart att trycket hamnar hos dig på direkten. Jo, men så är det. Men jag har levt i den här branschen så länge nu. Och likväl som när det går bra, när det finns väldigt många som klappar en på ryggen, så måste man orka stå där när det går dåligt också. Man måste orka stå emot när det blåser. Ställa sig på barrikaderna, som jag brukar säga. Att krypa ner i något snackskal då och tro att hoppas det går över för vi kommer snart vinna igen. Det funkar inte. Utan så länge vi i ledarteamet med mig i spetsen känner att vi gör allt vad vi kan. Vi tränar på det, vi jobbar med det, vi ser förbättringar. Sen kommer vi få lite dalar då och då. Då vet vi att vi har någonting bra på gång. Och det kan jag säga här och nu att det kommer vara enormt mycket som ska hända för att jag ska ändra den här inställningen. Lars Haugen var ju första delen av säsongen, han var ju eran bästa och eran viktigaste spelare får jag säga. Och, den här delen då, så
det kändes ju att det var, ni hade inte den där energin i slutet utav förra choket av när ni mötte Leksand, det är dubbelmatcher, och så kom den här del. Och ni har ju haft ett väldigt tufft, går in Joel Eriksson Ek, tar in honom med Golars, spräcker Nygård och Ryno som har funkat bra där, men det funkar inte heller riktigt. Nej, men det är så, alltså, det är så, vi har ju vissa linjer som man bygger, som jag bygger, är att du försöker hitta två som alltid passar bra ihop. Och sen en tredje länk kan du byta lite då och då för att se. Och för att göra lite nytt för motståndarna. Ibland är det bra att ha kontinuitet. Men ibland måste du ändra och förändra för att få någonting nytt. Och när det gäller då Nygård och Milan. Det var ett av våra bästa par i fjol. Så för också att komma igång lite med Milan som har haft en liten tuffare. Han har haft lite tuffare, tre mål väl på en 22 match. Ja, det är för lite. Ja, det är för lite. Och det tycker han själv också, så att där är vi överens. Tanken var ju lite att få en gammal radarkompis att, och sen att det här börjar släppa lite. För vi behöver Milan i en bra form för att vi ska kunna vinna de stora matcherna. Men det blev inte som jag hade tänkt mig att gå tillbaka då till. Och den andra formationen då som Ryno, Nygård och Alexander, den har ju varit fantastisk. Sen har vi en kille som har varit borta den här tiden vi har haft lite jobbigt. Det är ju herr Åslund som betyder väldigt mycket och kommer vara borta en längre tid nu också. Så att där har vi ett sparkapital. Så skulle vi kunna få igång kedjan som Milan är i också, då kommer vi ha två kedjor som är väldigt obekväma för motståndarna. Det är många som pratar om Johan Ryno nu då, och förra året det var ju tragiskt att se honom. Jag har pratat med dig en gång i somras. Vi ser honom som ett nyförvärv, sa du. Och vilket nyförvärv, han påminner tycker jag lite om lite gamla Färjestadscentrar. Får pucken i egen zon, det är mycket folk runt. Istället för att slå bort pucken och så är det, kommer tillbaka ett nytt. Då bär han ner pucken. Han är ryggigt bra för att säga han vart. Han är ju den generalen som jag hade tänkt när vi värvade hit han. Och sen kan man ju säga så här, det så mycket negativt han fick i fjol. Mycket skit fick han. Ja, det fick han. Det är inte många som reser sig från det. Det som har stärkt den också. Ja, absolut. Men samtidigt så en del av sakerna, det var ju nästan rena påhopp tycker jag. Vi pratar om en kille som lider enormt mycket själv. Som vet att han ska vara den här generalen. Han ska vara bland topp två centra i Färjestad och kunde inte leva upp till det. Men det är inte roligt att inte ens kunna gå ut på stan utan att bli nästan nedtryckt. Så den resan han har gjort, det är ju fantastiskt. Som jag sa till dig i somras, att vi kommer få se ett nyförvärv. Och en del som man sa det till, nej, det kommer inte funka. Nej, det är ju din åsikt och jag har en annan åsikt. Nu i det här fallet så tror jag att jag kan säga att jag fick svaret. Ja, jag går med på det. Ja. Joel Eriksson Ek här då kom ju hem och ni riggar ju runt honom då med Milan och med Nygård här då, men satte du lite för stor press på honom? Han är ju trots allt bara, han är född 97, det är en ung kille, att han ska bära så mycket eller behöver han lite mer tid kanske? Han behöver, alltså, för det första, Joel är en fantastisk hockeyspelare. Han tår den här tyngden på sina axlar. Det är inte fråga om det. Men sen måste vi tänka, här är en kille som visste inte vart han skulle vara när isen gick igång här i augusti. Ja, han visste att han skulle vara med oss en tid, men sen hade han ingen aning. Åker över, gör ett bra förkamp, stora campen bra, spelar bra i Minnesota, gör poäng. Är på alla släppar egentligen i hela NHL och hela Sverige och allt det här. Och sen känns det enormt roligt och skönt att Minnesota ser att vi kan utveckla han vidare. Och det är jag helt övertygad om vi kan. Men att han får komma hem, spela första matchen fantastiskt bra, sen haft lite tyngre. Men han är fortfarande på en hög lägsta nivå. Men gemene man säger väl det kanske, det är många som säger det till mig. SHL bättre än NHL. Han gjorde ju mycket poäng där i NHL. Men det är den här omställningen och allting som har hänt här som under sommaren också, som gör att han behöver lite mer tid. Ja. Jag är inte orolig för honom för han har det mesta, men jag såg honom i somras i Strömstad och tänkte, vad är det här? Vilken utveckling han har fått? Men han kommer bli oerhört viktig framöver. Det kommer bli. Och dra det här. Han kommer dra ett tungt lass och nu ska vi lägga till att både han och Asplund ska iväg på junior-VM. Det har också funnits med i deras huvuden här sista tiden.
De har ju säkert vetat om att de skulle vara med i Norrvemlaget. De har ju inte väntat på att bli uttagna. Utan... Det har ju inte varit någon lugn på hela tiden, för det har camps under sommaren. Ja. Både en och två och tre camps. Och det har varit fram och tillbaka till Atlanten och så nu kommer det här också. Mm. Så att för oss, nu har de två matcher kvar med oss. Mm. Och sen får de ju åka iväg på landslag i Norrvem. Sen kommer de komma hem här i början på januari eller 5-6 januari. Och det, då kanske vi får se en liten dipp igen. Ja, men så här är det ju för alla lag. Det är andra lag som har killat med i Norge och det är inga konstigt. Utan det gäller bara för oss är det inga konstigheter. Det är mer konstigt för folk utifrån som inte lever i det här. Och vi vet att när det börjar komma framåt februari då kommer Joel och Rasmus betyda enormt mycket för Färjestad BK. En fråga som jag ska ställa till dig. Det är ganska mycket skador i SHL i år och ni har ju också varit drabbade en hel del. Mm. Det känns som väl lite mer än tidigare. Är det för det med farten och det här? Och... Ja, men jag vet inte. Jag tycker de sista åren man kan räkna att du behöver 14-15 forwards. Du behöver en 8-10 backar som hela tiden finns tillgängliga för att det är där det går åt och det har vi legat på. Vi har haft väldigt mycket på backsidan ett tag nu. Nu har det börjat gått över och fått mycket på forwardsidan med sjukdomar också. Mm. Med den vanliga vinterkräksjukan och så vidare. Så att, men det är, vi ser, vi kommer till jobbet och ja, idag är han sjuk. Ja, då är det så. Backsidan har ju inte kommit upp i paritet med det som när man tittar på pappret. Synd i annat Skogs var skadad, för när han kom in förra svängen, det var ju då det lyfte, till exempel. Ja. Nu är Skogs tillbaka här och börjar träna för fullt efter hjärnskakningen han hade. Så att för oss betyder ju Skogs en stabilitet i det defensiva och ha rutin och tror också ha en ganska stor respekt hos motståndarna. Så att, men vi, det här är en lång resa vi gör. Vi har kanske kommit ur, eller vi har gått ur startfällan. Eller follan som man säger och sen första kurvan. Nu är vi på bortre långsidan och sen har vi en kurva och sen har vi målgången kvar och den slutar i april. Så att, men det är ett jättejobb för dig att få in energi i spelarna hela tiden för att spela det här spelet som ni spelar nu. Ja, det är det. Och det är, vi har ju legat på en träningsnivå nu även fast vi har spelat på ganska hög nivå. Betydligt mycket högre. Och det har vi kunnat gjort för att vi har en bra motor i kropparna. Men det är klart att energin tar slut ibland. Och jag säger så här, hellre att energin tar slut hos alla samtidigt än hos några. Och sen går det lite pö om pö. Då är det bättre att man får någon sån här plattmatch eller ett par som man är borta. För då kommer man tillbaka fortare. Mm, det är ju halva grundserien kvar så förhoppningsvis ett bra slutspel. Och vad har du för några tankar inför framtiden, Alef? Ska ni bjuda på någonting här i slut 2017? Det är ju viktigt att förstå det där. När det rullar det här mars-april där och det är fullt drag överallt och alla ute på olika ställen ser matcherna, ser matcherna hemma och ja, det blir lite fest. Ja, jag saknar det, Tony. Ja, det har jag också gjort och tanken är ju, alltså, vi har ju haft en målsättning hela tiden att vara topp 6 så att du är väl förberedd inför ett slutspel. Och det är målet fortfarande. Vi kommer kriga allt vad vi kan för vår topp 6 och sen kommer vi ta nästa steg att jobba för varje omgång så att säga. Och jag tycker vi har bevisat för oss själva framför allt och även omgivningen. Vi kan matcha vilket lag som helst i den här ligan. Det gäller bara att få ihop det på rätt sätt vid rätt tillfälle och då kommer vi vara väldigt giftiga. En personlig fråga, så vad är tuffast att vara sportchef eller tuffast att vara huvudtränare? Hur är det? Nej, men det är klart att vara tränare, då är du ju mer i fokus hela tiden. Du får... Ja, man men det känns som det är mer timmar när du är sportchef. Ja, det är det. Absolut. Och väldigt, det är 24-7 där. Det är från morgon till morgon, höll jag på att säga. Du får några timmar på nätterna. Men som tränare så är det ju ett bokslut 3 dagar i veckan utifrån medialt. När det går bra så blir du höjd till skyarna. När det går dåligt så då är du inte värd vatten. Men... För mig, jag har inga problem med det för jag är uppvuxen med det här. Jag älskar det och jag har alltid sagt att den dagen jag inte tycker om att gå till arenan och vilket jobb jag än har, i det här fallet är huvudtränarjobb, då kommer jag göra någonting annat. För du måste ha glädjen i det vad du gör. Du måste tycka om att komma dit. Sen behöver inte varje dag vara positivt, men du måste tycka om arbetsplatsen. Ja, Leif Karlsson, huvudtränare Färjestad BK. Tack för att du tog dig tid. Tack så bra. Och till er andra här, ni ser väl fortsatt på Glimt TV och följer oss på sociala medier, Instagram, Facebook. Sitt kvar. Vi
Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Voxnäs, för oss är lagkänslan viktig. Byggakustik, undertaksentreprenören. Tingvalla Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund. Och OKQ8 Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs.